Första och största och viktigaste tacket går i den riktningen och den och den till publiken. Tack så hemskt mycket för att ni har kommit hit och lyssnat på oss. Och därefter så kommer ett stort tack till givetvis producenterna på Malmö sommarscen som har velat ha oss här. Tack Malmö sommarscen! En stor ära för mig som malmöit att förstå på den här scenen som ni förstår. Och ljud och ljus såklart. Tack snälla. Fantastiskt. Nu har vi Peter Asplund. Vivian Busek. Thank you.
så jättemycket för oss.